Ja, skådespelaren och Rikard Wolff finns alltså inte med oss längre. Till slut vann sjukdomen lungemfysem över honom. Han blev bara 59 år. gammal. Och förutom sina fantastiska insatser på scen och så var han också en person som engagerade sig mycket i samhällsdebatten och blev en viktig röst för många i hbtq-rörelsen. En av dem som stod Rikard Wolff mycket nära är eh, Mona år mångårig vän. God morgon, Mona. God morgon. Hur har tankarna gått sedan du fick det här beskedet igår? Ja... Det är så här dubbelt hela tiden. Det är som ett stort, tomt hål samtidigt så Samtidigt är ju hela jag fylld av minnen och vänskap som Rickard gett en. Eh, det känns väldigt tomt. Jag saknar. Ni var ett gäng nära vänner som träffades igår och, ja, och mindes honom. Extra. Ja, precis. Vi satt och delade både skratten som så småningom kom, om alla fantastiska minnen. och Mm. Rickard var ju en person som verkligen hade så många vänner. och Vi som blev vänner med honom var så evigt tacksamma för att bli insläppta på något vis i den här mannens fantastiska värld. Mm. Man kom till hans lägenhet på Lundagatan. Och då kunde det sitta 50 människor där inne. Och jag kände inte någon men visste att om Rickard bjudit in de här, tycker om de här, här, tycker dem, kommer jag älska dem. Mm. Och Då kände du dig lugn och trygg? och Ja. Han har ju varit sjuk länge han, han var, har varit hos mig och flera andra och berättat om KOL, om, eh, lungenfysem som, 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 som han kämpade mot i många år. Eh, och För bara några dagar sen la han ut en bild från sjukhussängen med, med slangar och grejer som ser rätt dramatiskt ut. Men mitt i det så var det ändå så där, jag längtar efter vi ses i julkalendern. Eh, hur har han varit den här sista tiden? Ja, utan att gå in på detaljer... Han, det han har verkligen kämpat. Mm. Han ville leva. och Han kämpade så mycket och hade så ont. Mm. Så det har varit en väldigt jobbig tid för Rickard, mm. förstås. Mm. Hur träffades ni en gång i tiden? Ja, det var faktiskt... Jag satt i riksdagen, det var början på 90-talet. Vi diskuterade partnerskapslagen som skulle göra det möjligt för homosexuella att leva ihop. Och på läktaren på riksdagen där så satt det en människa med lång hästsvans Och som talade med en så mörk och vacker röst. Så jag bara tänkte, honom måste jag bara lära känna. Så jag ringde upp honom. Och eh, sen dess har vi varit bästa vänner. Och du som tog kontakt med honom? Va? Ja. ja. Och Även du sögs in av den här fantastiska rösten han hade. Ja. Alltså, rösten och hans ögon lät ju alltid ana nånting mer. En lite extra känsla, lite extra mycket kärlek. Det, det fanns något som gjorde en oändligt nyfiken. Även efter 23 år, eller vad det nu blev, vi fick känna varandra. så vi var ständigt nyfiken på honom. Vi visar en bild där, precis, där jag faktiskt träffade er två. Vi var på premiär av Macbeth. Michael Perspans ja. spelade huvudrollen där och mm. då var ni två där. Såg jag, på, på den teaterpremiären. Ja. Men jag tänkte också även hur... Lisa Ekdahl som kommer sen. Så var vi tillsammans så sent som i, var i mars i år och ja. såg premiären på hennes föreställning. Mm. Men jag tänker på just den där rösten. Du berättar en väldigt fin och rolig historia här mm. ute. Han gjorde ju rösten till Lejonkungen. Och den, men det vann han ju en annan generation också, Absolut. en betydligt yngre generation. Du får berätta när ni skulle gå och köpa glass en sommar. Rösten var ju inte Lejon Kungens, det var Scars. Scars ja. så. Så var det, ja. och vi stod i en kö för att köpa glass i Rålambshovsparken. Och Rickard, när det var hans tur, så sa han då typ två vaniljstrutar och Två små barn som stod bredvid tittade förskräckt upp på honom, började gråta och sa Mamma, det ska. <laughs> Så det, det är ju som med vissa människor och vissa röster. De bara, de bara finns där. Jag tror Rickard var en sån fantastisk skådespelare men han var också en väldigt modig människa som aldrig kompromissade med att... Han hade rätt att vara kär i vem man ville och han kämpade mot rasismen på ett sätt som få andra. Mm. Han var en modig man. Vi ska återkomma lite grann till hans samhällsengagemang om en liten stund. Men jag tänkte också, hur var han som vän? då? Jag har aldrig och kommer aldrig få en så bra vän. Mm. Det spelar, spelar liksom ingen roll vad man hade gjort eller hur man mådde. Han fanns alltid där. Och när många andra som jag kan tycka borde vara vänner inte fanns där så fanns alltid Ricka där. Han var kompromisslös. När han, och jag hoppas jag var samma vän till honom. Mm. Jag tänkte, Båda ni två är ju offent offentliga personer och när det har då stått stora rubriker om vad det nu kan ha varit var han ett stöd i de fallen? Ja, till exempel? oerhört. Han, han satt med i min jämställdhetsråd för massor med år jämställdhetsråd och i Anna Lindhs Minnesfond. Vi var en vän på så många sätt. Och när jag hamnade i trubbel, vilket jag ofta har gjort här i livet så var det Rickard som han satt hemma hos och drack te eller vin eller gick ut med. Och så blev man lite gladare. Varje så har det varit genom åren. Ja, så har det varit. Men Hans samhällsengagemang har jag också slagits av och, och, han, och hans liksom, den rösten han ändå blev tillsammans med några få andra. Han, jag vet att han in intervju med mig så efterlyste att vi är beroende i HBTQ-rörelsen att, att vi då, som är offentliga människor vågar berätta att vi är eh, gay eller eh, transsexuella, eller vad vi nu är. Att, att, vi, att det finns liksom frontfigurer också, hur viktigt det är så att säga. Ja. Han vågade ta den ledartröjan? På något ja, sätt. och den, den behövdes ju fortsättningsvis. också. Många verkar ju tro att när väl partnerskap och annat fanns på plats så var samhället bra då för bögar, och lesbiska och transer. Men så var det ju inte. Rickard fanns i den världen hela tiden. Han var stolt över den världen. Han var nyfiken på den världen, han ville berätta om den världen. Men han såg ju också... Hatet och hotet och, och den feghet som ändå fortfarande fanns. Och så det kunde inte Rikard tolerera. Mm. Kunde han bli arg? Rikard kunde bli <laughs> arg, ja. Mm. Det, alltså det är många som har sagt det, men jag kan inte låta bli att säga det. Med att Rick, Han var så stor i allt han gjorde. Om han älskade så... Då var ju kärleken bara sån. Och var han arg så var ilskan bara sån. Han kunde aldrig vara lagom. Mm. Han var... Mycket. Både på scenen och privat. Och han kunde bli arg. Mm. Du sa precis att han har varit ett stöd för dig genom åren. Men jag tänkte, han var så öppen, både om kärleken, hur han, vad han levde för liv om han var singel eller inte, eller om han levde med någon barn, kärlek... och allting. Som Men alltså, han måste ju också ha gått på smälla såklart. Ja. Hur, hur, hur var han i de lägena? Jag tänkte, Det berättar inte jag. Nej. Han... Nej. Nej. Det behöver du verkligen inte göra. Men du, Ditt bästa minne då, av Rickard? Det är ju den där lilla udden av ironi och humor som mm. han alltid, alltid fick med. Och hans, Ett av hans stora inlägg när det gällde homosexuellas möjlighet att gifta sig det var att... Ja, men varför? Varför var är det sånt tjafs om att två gamla bögar vill kunna ärva den andras gamla soffa? Rickard. Och Det var ju på något vis att sammanfatta vad allt egentligen handlade om. Rickard, det är mitt bästa minne. Han fångade alltid det som behövde sägas, men med lite extra allt. Mm. Sen blev han ju faktiskt också belönad av detta, franska presidenten Hollande. Han fick ja. en riddare, han fick en hedersutmärkelse. Ja. Säkert bland annat för att han, han tolkade i ditt pjaff och sådär. Men när du berättar om det, är nästan så att han känns lite fransk. Man sett, lite sådär, de här stora. han var så stolt när han fick den här riddarorden. Så otroligt stolt. Det mm. var en tillställning på ambassaden på, på kvällen. Han, ja... Han var hemligt fransk till den tiden. <laughs> Men han blev ju också, så var det ju bara, han blev ju hela Sveriges Sack eller rickad när, när han slog igenom i gård. Så otroligt, det är väl en av de riktigt stora biosuccéerna svenska genom i, i, någonsin på något sätt. Och hur handskades han med det då? För att, jag menar, det, var ju, jag menar, det kan ju vara så att man ibland vissa artister blir trött på att sjunga någon låt som han har sjungit genom hela karriären eller förknippas med någon roll. eller så där. Vad är ditt intryck av det? Rickard älskade det som Änglagård gav honom. Gav ju honom en plats i som du säger, folkets hjärtan mm. men också en möjlighet att få utvidga sitt artisteri mm. till sången, till turnéerna, till ännu större föreställningar på teatern. Och, och Grejen med Sack var ju att han... Han spelade ju inte Sack. Det där, det där var ju han Låg och skrevade på den här gravstenen när ja. han första gången syntes med det här lilla spelande leende. Ja. Så minns jag mm. Och hur vill, att, hur vill du att han ska bli ihågkommen? Ja, som, som en ständig påminnelse om ett ord på tre bokstäver som verkligen var Rickard. Lev. Mm. Tack, snälla Mona Salim för att du ville komma hit idag och, och hjälpa oss och, och Minnas Rickard Wolf ännu mer och det kommer vi fortsätta göra det här programmet. Lisa Ekdahl kommer att komma hit sen ja. som jag också vet att du känner och som var en god vän med, med Rickard Wolf ja, också. Ja, mm. Tack för att jag fick prata om honom. Tack för att du ville komma hit.